Göteborgs filmhistoria, den rivstartade egentligen från 1896, då den första filmvisningen ägde rum, fram till ungefär 1920-talet där börjar all filmproduktion koncentreras till Stockholm och det blir liksom tomt här i Göteborg. Men det finns några ikoniska Göteborgsfilmer som ändå kom. Två av dem visar vi. Det är Boman på utställningen från 1923 som är inspelad under Göteborgs 300-årsjubileum. När Liseberg var sprillans nytt och Götaplatsen var sprillans ny. Så missa inte den. Den visar vi på lördag förresten. Med levande musik i salongen. Också Vi Mastuxpojkar från 1940 som också har blivit en sån här klassisk Göteborgsfilm. Ja, Håkan, här på Bio Nordstan ska vi snart få se filmen om Kurt Olsson som du gjorde här för ungefär 30 år sedan. Har du några roliga minnen från inspelningen? Och väldigt tråkiga. Nej, men ja, vi hade ju ingen som helst tanke på att göra en långfilm själva. Plötsligt så säger SF bara till oss att ja, vi skulle vilja att ni gör en långfilm. Jo, visst. Det vore väl kul. Ja, det är svårt att säga nej. Alltså, det är ju häftigt naturligtvis. Va? Men alltså, ja, jag är tveksam efteråt om jag skulle ha gjort det då. Men så blev det. Så vi gör det. Alltså, vi sticker iväg till Venezuela av alla ställen och skriver ett manus. Sen ja, så var det inspelning. Så drygt sex månader från att vi får frågan tills vi är färdiga och det ska börja klippas. Jag kommer ihåg de här vansinniga grejerna vi gjorde på älven eller med Sputniken som flög och alltihop. Det var den här båten med fel propeller och sånt. Men det var ju det där också att det var ju bara ringa till ett varv och säga Kurt Olsson-filmen. Ja visst, kom igen. Vill ni ha gubbar? De avbröt hela sin verksamhet och så körde vi. Va? Det är Göteborgsandan på något sätt.